Ska du visa dina mor och farföräldrar vad duktig du är att äta? Ge dig med skeden. Så. Spår du skeden tillbaka. Och så äter du själv. Det är lite kvar på skeden. Ska du äta upp selen? Hallå? Mm, gott. Ska jag fylla på? Ibland kan du själv också. Ja! Ja! Så gör man.